Nej! Aj, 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 aj. I'm sorry. I'll avenge you! Okej, fan. Nästan. Sådär. Jag försöker, men jag kan inte. Hade jag kunnat så hade jag gjort det. Hä? Vad ska jag då? In här eller? Nej. Men det är ju minor där. Jag vill inte gå in i några jävla minor. Ja. Ja, precis. Ser du hur bra det går? What do you want from me? Jag förstår inte. Jag ska gå åt andra hållet och bli sprängd av minorna där. Det fan vet jag. Det ser inte jättesäkert ut. Det går inte att gå in genom dörren eller där. Det är ju uppenbarligen hit man ska gå, men... Vad fan? Ah, det finns ju en dörr här. Som inte går att komma in i, men... Ja. Jag förstår ingenting. Ja, man ska väl bara typ försöka ta sig fram. Det måste ju finnas något annat sätt. Det här går ju inte. Liksom vad fan. There has to be another way. Okej. Aj, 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 aj. Tack så mycket. Precis vad jag alltid har velat att det ska. Men du är jävligt moget av dig. Okej, F6. Just det, nu bara. Fan, att jag inte har en granat alltså. Så har jag det också. Hej! Dö. Okej, det här ser ju skitsäkert ut alltså. Jag bara säger det nu för liksom så här förklara. Okej. Aha. F6. Vet fan ens om jag ska vara här typ. Det här känns lite väl farligt.
Okej. Okay. Jaha. Okej, okay, jag måste vänta tills alla blixtar är borta. Jag förstår. Så, nu. Men, nej. Det betyder att det är elektrifierat hela tiden. Ni går ut och stänger av. Åh, såklart. Ja, vad dum jag är. Den tar ju bara bort elskåpen. Ja. Åh, jag trodde man skulle flyga. Inte helikoptern igen, då slår jag ihjäl. Jävla spel! Okej, okay, F6. Hoppa. Dansa. Hoppa. Dansa. Nej! Man skulle inte dit. Men. Ja, man kanske ska ner hit. Nej, men tjena. Okej. Okay. Ja, det är lugnt. Jag är killen med kollen. Fan, det finns ingen loot här. Det är nästan ingen i alla fall. F6. Tur att jag också är akrobat. Åh, oh, dammit. Dammit, dammit, dammit. F6. F6. ja. Det här ser inte bra ut. Typ en silo fylld med atombomber och lasrar. Nej! Du ska ta det jävligt lugnt. Minor lacerations detected. Okej. F6. Hoppa. Ja. Woho! Han ser bränd ut. Eller så är han bara väldigt het. Nej, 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 nej. F6. Hoppa. Nej! Fy helvete. Det var inte så mycket uppe här. Mer än det, typ. Okej. F6. Hoppa. Vad ska jag göra? Jag tror inte jag vill att det ska sprängas här inne. För då blir det nog väldigt dåligt för majoriteten av befolkningen i Nordamerika. F6. Hoppa. Nämligen. Ja. Hoppa. Ja, tack så mycket. Mer bomber. Precis vad jag behöver. Men vad är det? Vad är meningen med det här? Förstår inte. The most advanced jumping puzzle in the world. Vad är objektivet liksom?
Jag förstår inte. Okej, vi testar att spränga allting en gång. Vi get to a safe distance. Om det nu ens finns. Den här stubben kan man nog spränga utan att tända något. Okej, det kunde man inte. Men man ska dock spränga allt. Okej, allting är ju helt jävla... Hej. Så mycket bomber överallt. Okej, nej, fast, jo, fast, nej, fast, helvete. Fast, ja, fast, nej, fast, jo, fast, vart ska jag? Jag ska hit, tror jag. Ja, hit ska jag. Kom igen nu, sluta vara så dum mot mig. Ja, nu börjar det här bli riktigt jobbigt. F6, hoppa. Okej, det funkar. Jag antar att jag kan vara här inne och så kan jag låta dem sprängas där utanför. Ja. Nej, det kunde jag inte. Men så här då. Men här inne. Spränga den, sen går jag hit. Okej, nej, det kunde jag inte. Men så här. Och så här. Och så här. Och så här. Och... Så här. Och så här. Ja, där satt den. Ja, nu blir det en atomexplosion. Men vad fan ska jag göra? Vad ska jag göra då? Jaha, jag måste klättra antagligen. Varför tänkte jag inte på det? Varför tänkte jag inte på det? Varför tänkte jag inte på det? F6. Det vet inte jag. Varför tänkte jag inte på det? Varför tänkte jag inte på det? F6. Hoppa! Ja! Där satt den. Nu blir det ingen kärnvapenexplosion ändå, fast... Vi kom härifrån. Fan vad nice. Såna grejer gillar jag. Det känns som att det är något big shit going down snart. Tanke på att jag får så mycket goda grejer. Det är något som är på gång. Nej! Döda inte min kompis! Jag har satt filen! Ah! Nej! Nej! Sluta! Om ni dödar honom kommer jag slå ihjäl er. Jävla svin. Tja! Han är min kompis. F6. Ammunition. F6. Okej. Oh, God.